Hej och välkomna ska ni vara till kanalen Ultrakul. Idag så tänkte jag göra ett litet test kring termosar och deras möjlighet till att bibehålla och bevara värmen över tid i kyla. Och idag så passar det ypperligt eftersom vi har ungefär minus 19 grader utomhus. Vi har mycket snö. Så min tanke är helt enkelt att fylla dem med varmt vatten eller termosarna med kokande vatten och lägga ut dem i snön helt enkelt och se var det landar efter 6 timmar och sen kanske även 12 timmar. Så får vi se. Vi börjar titta på termosarna. Ja. Det här är en riktigt stor termos köpt för länge sedan. Jag är lite osäker på exakt mängden. 1 liter tror det inte var helt omöjligt. Och den har ett lock som kan fungera som givetvis mugg. Också en skruvkork, ingen sån här snabb lucka på den där. Utan skruvkork endast. Och så ser ni hur den ser ut. Den här har en liten, inte allt för lång skruvdel, men ändå så har den gummipackningen och tätningen längst ner mot vatten. Vilket gör att det är mindre risk för den att frysa fast. Det är den ena. Den här har ju varit med ett tag så den har fått lite skavanker och fått lite slag och så. Någon liten buckla, jag vet. Det är nästan omöjligt att se på filmen där. Men den har en viss buckla där i alla fall. Så den ena. Den andra termosen, det är en sån här halvliters Primus. Den här går ju att hitta lite grann på var som man än tittar i någon sportbutik och så. Även här en liten pluttig mugg som vi använder. Den här har en sån här knäpplock. Vilket kanske, ja det funkar. Kafferasten. Men kanske inte direkt i kyla för det här är ju risk givetvis att det fryser fast. Och det är inget märkvärdigt här, det var vanligt hår. Men här kan man se att man har en packning som ligger högt upp på den här ringen och så har man en liten packning här nere. Som, jag ska se om det, ja, det ligger här nere i det där huset. Här finns det en liten gummipackning som går runt och så har du egentligen självaste termosgummipackningen här. Det där är för det här knäpplocket så att säga. Så är nästa. Den här är ganska vanlig och finns lite överallt och folk köper den här hipp som happ. Nästa jag tänkte jag ska kolla det är den här har jag använt ganska mycket tillsammans med jag har en exakt likadan som är grön. Onödigt att ha färg på dem för att det nöter man sönder ganska snabbt. Och det far och flagar och så. Men den här Life Venture är i varje fall om man ett litet övre lock där man kan ha både kaffe eller vad man vill ha för någonting. Socker kanske, för de som gillar det till kaffet. Eller chokladen eller teet. Men det är helt enkelt en termosmugg. Och här kan man se hur locket ser ut. Där har man extremt kort pip. Men ändå gummipackningen ner mot vätskan. Så den ser ut så. Inget märkvärdigt. Sen har vi den här. Den här tror jag var till och med köpt på Ikea. Också samma sak här. Färg. Så fort du tar lite varmt vatten och ska tvätta av den här så då far färgen. Så rekommendationer kanske utan färg överhuvudtaget. Ett litet lock. Knäpplock även här. Här har vi ingen packning upp till. Och jag kan se, men vi har packningen här. I kombination med packningen för trycklocket. Och så ser den ut. I övrigt inga konstigheter. Vi ser distansen ner till den här utbuktningen. Här. Det är då där packningen sitter med. Ingen märkvärdigt, ingen större flaska där heller. Sen tänkte jag göra ett litet test. Det här var en vanlig kolaburk. Halvliter och det här är en 33 centiliters
kokflaska. Jag tänkte fylla de här med varmt vatten, givetvis inte kokande vatten. Det är risk att det smälter och håller på. Men hyfsat nära. Och helt enkelt ha ner dem i snön. Och täcka över dem med snö och se hur länge det håller. Utan att det fryser till is. Till termometer så använder jag en sån här vanlig stektermometer. Med ett AAA-batteri kopplat. Och den här funkar alldeles utmärkt. Proben stoppar man ner då i vätskan och på så sätt kan se vad det ligger på. Så min tanke nu är i varje fall att värma upp vatten. Till att värma upp vattnet så har jag bara en vattenkokare. Som jag kokar upp vattnet i. Och så kan vi titta initialtemperatur. Vi skriver ner det och vi bokför det på termosarna, respektive termos. Och vilket klockslag det var. Jag använder maskeringstejp och en penna. Maskeringstejpen sätter jag då på termosen. Jag testar. På det sättet. Och här skriver jag ner tiden, klockslaget och temperatur. Så har vi koll på det. Då tänkte jag ska fylla den första. Ja, så jag fyller den här största då. Jag har fyllt en bit redan. Och jag fyller hela vägen upp. Jag har inte förvärmt dem på något sätt, vilket man normalt brukar göra. Så vi ska bara snabbt se vilken temperatur vi ligger på. Och det ni kan se här är att där den där vänstra så ser ni temperaturen, vilket vi hamnar på. Verkar stanna på 95, 96 grader har vi där. Om ni ser det. Ja, det bara gick upp lite mer. 97. Det är nykokt det här. Vattenkokaren. Jag tror inte vi kommer upp i mycket mer. Så 97 grader. Det är så. Slå på locket fort. Och jag bokför tiden. Klockan är 10:38. Och vi hade 97 grader. Ja, det har varit inte så bra skrivet här, men ni ser 10:38 och 97 grader. Så den är klar. Jag ställer bara den åt sidan just nu. Som sagt, jag har inte förvärmt någonting. Ska se vad den hamnar på. Så det är att från rumstempererat innersida till från rumstempererad innersida har jag utgått från. Då ska vi se. Här ligger vi lite lägre om ni kan se det där. 90 grader. Verkar ha sjunkit det. 90. Och klockan är 10:44. Vi ska se vad resultatet blir. Så. Så kollar vi initial temperatur. Så.
borde vara ganska nära 90, eller 100 skulle jag vilja säga. Borde se en stigande temperatur där. Vi ligger på 96 nu. 97. Ja, det verkar stanna på 97. 97 grader. Och klockan är nu har gått en bra tid. 10:49. Så, då var den klar. Så, ner med den. Ska vi se hur den stiger. Grader. Fem. 96. Och så skriver jag 96. 96 grader och klockan är nu 10:51. Och 96 grader. Det jag gör nu är att jag ska fylla upp den här gamla junosten, 33 centiliter. Och återigen så är det ganska hett. Så vi tar det lite lugnt när jag fyller här. Står på 86 grader. Och som sagt, den här petflaskan den krymper ihop direkt då det blir lite varmare. Men den står på 86 grader. Så det räcker gott och väl. Ska vi se vad den här har för temperatur. ...64... 76... 80... 81 grader. 81 grader. Varmt. Det går inte att skriva på de här. Så vi har noterat ner vilken tid det var. Och det var klockan är nu 10:57 prick. Så där någonstans. Bra. Då ska jag ta ut de här och få dem i snön. Då ska ni få se. Okej, jag ska försöka göra det här lite snabbt här. Så vi får se.
och det är som sagt kallt. Minus 19 grader. Så nu ska vi se. Jag placerar detta i snön. Här är de stora. Ikea. Primus. Min kaffemugg. Jag tar petflaskorna. Jag vänder där. Den andra petflaskan. Colaflaskan. Så, nu ska vi se då hur det här resultatet blir. Det är inget på något sätt vetenskapligt, men vi testar från och med nu. 3 minuter över 11 är klockan. Så, tack och hej för nu. Där är den ena. Här är alla 4 som jag har slängt ner i snön, och här under ligger då petflaskor. Tanken är att återkomma om ungefär 6 timmar.